Det är stökigt. Det är fullt med passion, inspiration och galenskap. Så att det här jag trivs bäst. Jag kan inte hålla det rent. Jag använder akryl och kol använder jag också. Men mycket urklipp. Det kan vara allt från såna porrfilmsstjärnor med extrema frisyrer. Till Liv Ullmann från Persona. Hon får säkert vara med någonstans. Och någon, jag vet inte, läskig snubbe bara. Med ett öga. Det började egentligen med att jag målade en ganska klassiskt vacker kvinna. Sen bröt jag ner henne mer och mer till den här nästan djävulskt olustiga och otäcka varelsen. Skulle du kunna måla snälla tomtar någon gång? Jag skulle utgå från snälla tomtar, sen så skulle de ändå få horn och svans och käftar med huggtänder.